Tja igen. Jag glömde lite uppdatera lite mer här i lägenheten. Men jag tänkte i alla fall visa min mat som jag har här. Och så här ser mitt kylskåp ut just nu. Det är liksom lite majs, lite alltså, så här, smör. Det här är Bregott. Det här är typ ganska gott. Sen har vi liksom lite så här Ramlösa. Det där är granatäpple. Och sen så har vi här. Kolla vad gott. Alltså ketchup, mjölk, smakar jag O'boy, även juice. Alltså såna här. Det här är från pappa. Det här är så gott. Realfikon. Mums. Det är jättegott. Mums, mums. Sen har vi ost. Och den här är en god ost. Det är sån här basic ost. Har vi något mer? Alltså det är typ så här gurka och tomater och sånt. Sen har vi matlagningsgrädde. Sen har vi, den här är så god. Alltså ni måste tips. Hollandaise. Den här är så god. Den innehåller ägg också. Så det är jättebra. Så det är de, alltså det jag har i det här kylskåpet. Sen har jag såna här Junior Mints. Jag ska visa nu. Oj, gud. Junior Mints. Som är såhär amerikanskt godis. Oj, nu åkte de ner. Det gjorde de, kan jag säga. Det ligger på golvet här nu. Praktiskt. Ja, de åkte i alla fall. Sen har vi lite äpplen på bordet. Och den här fick jag av min kortis. Inte familj, vad heter det? Kortisboende. Jättefin, helt enkelt. Sen har vi, alltså kolla, alltså vi har foto på mig och när jag var liten någonting. Så här så att, ja. Och här är jag när vi liksom skulle bara. Den här köpte jag också förut. Jättefint. Sen kan jag visa vad jag har i mitt kylskåp också. I mitt kylskåp så har vi kebab. Och just det, där låg de också. Vad bra. Sen har vi de här spröda krippis. Jag liksom visste inte att vi hade dem. Sen har vi liksom pommes frites och sånt. Oj. Sen så ser mitt kylskåp här. Och min frys. Så att det är liksom två stycken lådor. Kan man då säga. Tummen upp va? Jep. Och ja, det är väl så. Alltså jag vet att det är många som gör sånt här på YouTube. Och jag tycker att det är så himla roligt att visa liksom vad man har i sin lägenhet. Ni får gilla för fler saker att visa på min lägenhet. Ni får liksom om jag ska visa, jag har ju visat min lägenhet. Men om ni vill att jag ska visa detalj. Om ni vill att jag ska visa vad vi gör när vi gör saker och typ så här, kommentera här nere i kommentarsfältet. För att det skulle vara kul att veta faktiskt. Så att här har vi en gurka till exempel. Ska jag ha gurka? Så att ja, det är väl lite mer det jag tänker. Men annars har vi mjölk, här har vi juice. Bravo. Alltså, tips, den här är faktiskt god. Det är det ananasjuice och sånt. Så att såhär taco mex. Kansk. Jag vet inte, det är typ O'boy och sånt här. Och sen det här är min favoritdryck. Alltså ni vet inte det, men alltså det här är min favoritdryck. Den är jättegod. Oj. Det är sådär, för nu har jag bara en hand att hålla i. Men ja. Så i alla fall, jättefint. Så ser det ut här i alla fall. Så ja, och sen så har vi även en stekpanna här. Så det är jättebra fall om man vill steka och sådana där saker. Klockan är typ 9:03. Så att ja, det är liksom så som händer idag. Och som jag sa i videon så åker jag till familjen och sover över idag. Ska bli jättekul, eventuellt. Hur ska jag sova över där? För om man åker dit på en natt så får man sova över.
Och ja, det är väl lite det också. Så att vi får se om jag filmar något. Eller om jag inte filmar. Jag filmade faktiskt inte förra gången så mycket när jag var där. Bara för att liksom att jag kände inte för det. Jag ville vara med familjen. Ja, sådana där saker. Ni vet. Så. Mm. Det är så. Alltså jag kommer bara filma två gånger nu. Sen åker jag hem. Så ja. Det blir bara två gånger i den här lägenheten. Om jag filmar. Men ska jag vänta tills pappa kommer. Mm. Så blir det. Mm. Och snart är det jul. Och så. Det är ganska långt kvar. Just nu måste jag köpa julklapp och sånt där också. Yay. Så. Mm. Ja, nu tänkte jag i alla fall avsluta. Tack för att ni har kollat på den här videon. Det kommer inte hända så mycket mer nu. Så hörs vi i nästa. Puss och kram!